så gör vi plats på scenen för en sånggrupp. Vi har lite olika genrer som sagt på de här olika grupperna. Vi har en sånggrupp, vi har en jazzgrupp och vi har en rock och popgrupp. Då ska vi se. Ni skulle presentera själva också. Det är vi som är X-Soul-gruppen, va? Jag vet inte, jag vill spela soul. Och de som sjunger, de heter Matilda Thorén och Jenny Enhållsson. Oh. Och sen på keyboard där borta, så är Jakob Schwiler. Yeah! Och sen har vi på saxofon, så har vi... Där har vi... Ines Nilsson, Ines. Och sen har vi på trombon, så har vi Nikolas Lennman. Och sen på lead-gitar, Love Karlin. Sen har vi bakom trummorna Malin Hilding. Och sen på bas Fabian Karlsson. Ja, visst det, hon spelar piano och keyboard. Det är Emmy. Väldigt I'm not afraid to die.
Ja, den låten vi ska sjunga nu heter Sörjuk. Thank you.
Ja, nu. Visst är det skönt med så här lite lugnare musik mellan varven? Nu blir det jazz. Det är väl kanske inte det där första som man i högstadiet lyssnar på, men jag tycker det är härligt att vi har en jazz. Just därför tycker jag det här är en jazzgrupp. Hampus! Vi presenterar. Kan man så? Ja, och då så har vi... Ja, nu är det lite rörigt här, men vi har i alla fall en person som heter David på trummor. Och så ska vi ha Mårten och Kristoffer på gitarr. Och Jesper och Josefin på sån här saxofon. Och så har vi Sara på vibra. Och Mekan på marimba. Så har vi en basist som heter Pontus också. Jag måste bara tillägga det att farbror Pontus har skrivit en låt som vi ska spela som heter Jag har ingen aning. Thank you.
ungefär 15 tjejer. Bara tjejer. Det är många tjejer i klassen. Ska du presentera oss? Vi heter Pimmy Vocals och här är Moa, Fanny, Amanda, Aurora, Sofia, Karin, Lisa, Caroline, Elin och Carolina och jag heter Klara. Vi ska sjunga två gamla godingar, det är California Dreaming och Aquarius. Ja, omvänd ordning. Yeah.
Då var det lite rock, får vi se. Theresia var det. Mercy, mercy.